tidigare då, men vi tänkte vi skulle spela en gammal vals från Delsbo, eftersom det är gränsdragning och det är en väldigt känd vals. Mycket gammal vals från Delsbo. Eftersom vi ändå är i Hälsingland då, så tänkte vi fortsätta med en polska efter Viktor Röst, skogsstämning. Thank you.
tretaktare, så tänkte vi spela en låt från grannlandet till väster, från Norge då, trevligtvis. Och det blev en puls, komponerad av spelmannen Hilmar Alexandersen. Grannlandet i öster då, Finland. Och det är en vals som är väldigt ofta spelad. Metsäkukki.
och håller sig imorgon också, så det tackar vi för oss. Ja, så där får man göra. Man får spara lite grann tills imorgon. Då får vi säkert höra dessa Lund och Herre. Och det är så roligt.